Välkommen till Folkhögskolepodden. Här reflekterar vi kring aktuella frågor för folkhögskolorna och vi strävar efter att vara konkreta i hur man kan utveckla och skapa förändring. Samtalsledare är Anna Schudin och Ingeberg Olafsson. Hej och varmt välkommen till eh, dagens folkhögskolepodd. Idag ska vi fokusera på en personlig berättelse om hur det är att vara ny lärare på folkhögskola. Och då hälsar vi Gabriella Amini, som är ny lärare på folkhögskola, varmt välkommen hit. Vad roligt att du är här. Tack, välkommen. Är här. Är ja, men tack snälla. Och du arbetar sedan i augusti i år som kursansvarig lärare för socialpedagogutbildningen vid Västerbottens folkhögskola. Vad var det som fick dig att söka? till... Varför sökte du dig till folkhögskolan? Eh, oj, eh, det var många orsaker. Jag tänker att jag tar den eh, långa berättelsen om det är okej. Det går bra. Ja! Ja! <laughs> Vi avbryter om det blir för lång. <laughs> ja, men det är bra. Det kan behövas. Eh, nej, men alltså det, det är många orsaker som, som ledde fram till att jag sökte det här jobbet. Eh, och då börjar jag med min bakgrund på något vis. Jag var typ 10-11 år när min mormor började jobba som socionom och så frågade jag henne vad hon jobbade med och då berättade hon att hon jobbade med det som kallades för då multipla personlighetsstörningar och då tänkte jag så här wow, det var typ det coolaste jag hade hört talas om, det vill jag också jobba med. Så då bestämde jag mig för att jag skulle bli socionom Um, och så gick åren uh, och när jag var typ 15-16 så började jag jobba som kontaktperson för socialtjänsten. Och så har jag jobbat uh, med socialt arbete liksom, innan jag började gymnasiet under den tiden. Men mina betyg räckte inte riktigt till att uh, komma in på socionomprogrammet utan då ja, men det blev liksom lite som en sån här chock för mig. Vad ska jag göra nu? Uh, och började plugga ämnen som jag tyckte var roliga och det var ju inom socialt arbete. Så det gjorde jag och under tiden jobbade jag med socialt arbete på olika sätt och en dag så stod jag där och hade två examen en i psykologi och en i religion och tänkte okej okay, men nu ska jag ut och jobba men det kunde jag inte det blev inte så mycket av de där det fanns inte direkt jättemånga jobb utifrån det jag liksom läste ihop så jag fortsatte med socialt arbete ett tag till och sen kom jag på, ah, men lärare kanske är någonting jag ska bli. Så jag började läsa in en sån kompletterande lärarutbildning. Jag gjorde det, hade sista terminen kvar. Och då fick jag erbjudande om ett här superspännande jobb. Jag och en kollega skulle få starta upp en asylverksamhet. Där vi skulle få starta förskola, fritids och fritidsgård för de asylsökande i vår kommun. Då kände jag, nej, men det där måste jag ju vara med på. Vi, jag tar lärarutbildningen eh, lite senare. Och sen gick åren, eh, jag eh, fortsatte med socialt arbete på olika sätt. Var 35 år, hade fått mitt första barn och kände någonstans då tror jag att så här, nu, nu är det nog dags att byta fokus ett tag. Jag hade ju jobbat med socialt arbete i typ 20 år då tror jag. Det är mm. ganska lång tid och kände att jag behövde göra något annat. Så då tog jag de där sista poängerna på min lärarutbildning och började jobba som lärare. Jobbade som lärare på två olika skolor och ja men efter tre år kanske så började jag fundera på och men jag har ju så mycket annan erfarenhet som jag skulle vilja använda mig utav och då började jag söka information om hur validerar man tidigare erfarenheter och, och kurser och sådär kom på eller förstod att nej, men jag kan inte validera den här erfarenheten jag har av socialt arbete, utan började fundera då på, okej, okay, men jag visste att det fanns yrkesutbildningar för äldre och kände också att det fanns nog en annan målgrupp som jag skulle testa ett tag, att undervisa och gå från gymnasieelever till lite äldre som ska ut på fältet direkt så det var väl liksom första tanken som, som drev mig mot det här att jag skulle vilja undervisa äldre få fokus på det som jag liksom har erfarenhet utav på ett annat sätt än, än att undervisa i, i de kurser som jag undervisade i sen så ja men det var det var liksom det där som var startpunkten sen kände jag också att ja, men, att vara lärare på gymnasieskola eller annan skola för den delen också innebär ju oftast att man är på plats åtta till fem mer eller mindre det är väldigt eh, eh, oflexibelt och för mig är det viktigt att kunna ha den här flexibiliteten och då började jag fundera på det här med går du att vara lärare på distans på något vis så det var liksom många många önskemål på min lista och eh, började liksom söka finns det sådana jobb överhuvudtaget den här världen var ju ny för mig mm. Och så en dag så eh, sökte jag och då var den här annonsen ute. Och då kände jag så här. Ja, då kände jag det här är ju för mig. Det är ju det här jag söker. Det är hit jag vill. Och så fick du jobbet. Ja, så fick jag jobbet. <laughs> ja, men då var det, jag vet att du eh, intresserar dig eller vill veta lite mer om de här pedagogiska skillnaderna Ingeberg men jag tänkte du, du, det du beskriver är ju egentligen att du söker dig då till om um, du är intresserad av de här frågorna som finns i socialpedagogutbildningen, uh, Hur hade du någon uppfattning om liksom, vad det var du sökte dig till för skolform, så att säga, vad folkhögskola var? Eller var det bara något som följde med? Så att säga? Men jag hade ju hört talas om det innan lite grann, inte så mycket. Jag har en syster som har gått på folkhögskola och hon hon hade också läst på universitet, men hon hyllade ju liksom upplägget på folkhögskolan. Det förändrade henne väldigt mycket. Hon utvecklades mycket under de åren hon läste på folkhögskola. Och sen så har jag jobbat med lärare och liksom i andra sammanhang, till exempel studie som har jobbat på folkhögskola. Och när de har berättat om det här jobbet så har jag känt så här, hmm, det där är ju sjukt spännande och på ett sätt som är väldigt långt ifrån gymnasieskolans upplägg. Så att jag hade ju hört talas om liksom själva formen och förstod ju att det var en skillnad mot det jag kommer ifrån. Mm. Just det, men vad skulle du säga är den största skillnaden då? Vi kan ju ta någon typ av liksom, ja någon, något avstamp i pedagogiken så kanske det är lättare att resonera kring det. Mm. Vad, vad skiljer gymnasieskolan från folkhögskolan? Mm. Och då ska vi komma ihåg att jag, alltså min erfarenhet av gymnasieskolan är ju min erfarenhet bara. Och jag eh, har jobbat i Stockholm, så jag kommer liksom från en storstadsmiljö. Så jag tror att det, ja men andra eh, gymnasielärare kanske inte känner igen den bild som jag målar upp. Den är ju inte samma för alla, men för mig är liksom, den största skillnaden är ju fokus på gruppen på folkhögskolan. Som jag inte upplever, eh, eller har upplevt på gymnasiet att där kommer jag in som lärare, jag har mina ämnen, jag gör min egen plan, jag sitter på min egen kammare, även om jag liksom söker stöd och samplanerar med andra kollegor så är jag ju så mycket mer ensam eh, och det är fokus på min, mitt upplägg och mina kurser, vart jag vill att eleverna ska någonstans. Här är det ju fokus på gruppen, på deltagarna, vart kommer de ifrån, vad har de för mål, hur kan vi hjälpa dem att nå sina eh, drömjobb så det är liksom själva strukturen och själva utformningen av vad vi gör bygger ju på en helt annan grundsten känns det som. Ja men det här att jobba med gruppen som du beskriver, hur ser det ut? Alltså hur tar du dig an att jobba med en grupp istället för att jobba då kanske mer direkt gentemot en individ? Mm. Men här är ju gruppen i fokus och fokus kanske inte alltid är på eh, föreläsningar och genomgångar utan att forma, alltså forma vårt upplägg utifrån gruppdiskussioner att eh, det ska vara de här samtalen deltagarna emellan men också mellan lärare och deltagare. Eh, och eh, ja, hur vi lägger upp det. det handlar mycket, vi tränar till exempel rollspel, vi har gruppdiskussioner, gruppövningar efter en gruppövning så går vi igenom, vad lärde vi oss av det här? Vad tar vi med oss från det här? Det är inte ett upplägg som jag känner igen från gymnasieskolan, utan där är det mer genomgång, prov, genomgång, inlämningsuppgift, så alltså det är mycket mer så. Men vad, vad skulle du säga är likheterna? Alltså är det någonting på folkhögskolan som har förvånat dig, att, att det kanske var mer likt gymnasiet än du trodde? Det är lite svårt för mig att svara på. Jag har, ju, jag har ju bara jobbat några månader och har ju, liksom, eh, har ju min grupp som jag jobbar med, med socialpedagogerna. Så jag, jag tänker att om jag skulle varit inne på andra kurser, tänker till exempel allmän kurs så skulle det kanske vara lättare att svara på den frågan. Eh, men eftersom vi fokuserar på att rusta dem för socialt arbete och vad de behöver ha med sig för att kunna gå ut och vara världens bästa socialpedagoger så blir det ju ganska stor skillnad mot till exempel att undervisa en samhällstvåa på gymnasiet men det är klart, alltså likheterna det är ju fokus på kunskap och det är fokus på, på de vi har framför oss, deltagare eller elever det, är ju, det känner jag ju igen naturligtvis från, från gymnasieskolan också har du uppfattat några nackdelar? Alltså, är det någonting som du... För jag menar, nu pratar vi om... Du har ju sökt dig till folkhögskola för att du är nyfiken på något annat. Liksom, och du, du uppfattar att det är också någonting annat. Du, jag, du beskriver ju det där, tänker jag, som, som vi känner oss väldigt stolta över. Som handlar om att vi se, försöker se hela människor. Inte bara bitar av människor eller delar av människor. Och, Eh, och att det också finns en, en individuell liksom anpassning i förhållande till vad man själv, vilka mål man har och vad man behöver och så vidare. Eh, och det är ju, så jag tänker att fördelar har vi ju pratat en del om, men har du uppfattat att det finns några nackdelar, någonting som, eh, som skiljer på det sättet? Mm. Jag är ju fortfarande i den här honeymoon-fasen, ni vet, när man är ny på jobbet och Försöker liksom orientera sig i det som gäller här. Så vi får väl återkomma om ett år, det är lite lättare för mig. Då har jag liksom gått igenom mer saker än vad jag har hittills. Men det jag tänker som, är, som kan vara utmanande och någonting som jag tänker mycket på det är ju att när man jobbar som lärare i den traditionella liksom gymnasieskolan så har vi ju fler saker att förhålla oss till tycker jag. Alltså vi har kursplan, vi har centralt innehåll, vi har betygskriterier eh, och så vidare och det finns ju inte här på samma sätt. Det finns ju fortfarande en struktur eller eh, en ram och, och vissa krav som ska uppfyllas men det är mer fritt. Och den där friheten, det är ju läskigt när man kommer som jag från en bakgrund där det är väldigt styrt och väldigt eh, fastställt vad jag ska göra och inte göra. Eh, så det är ju någonting som man måste ha med sig, att det är på ett annat sätt eh, och det gäller att liksom för sig själv skapa. Okej, okay, men vad, vilka krav finns det och hur, hur förhåller jag mig till det? Mm, men Det är en bra reflektion, tänker jag, för det är någonting som jag brukar prata ofta med människor som söker sig till folkhögskolan om just att, att det är klart att eh, om, man, om man uppskattar det där utrymmet att bygga, att skapa, att kreera, då då kommer man ju älska att vara på en folkhögskola tror jag, men om man däremot är mer liksom sökande efter eh, spelplanen på något sätt, vill ha liksom mer tydlighet så kanske det inte är rätt plats. Alltså, mm. Det beror väl också på hur, vad, vad man själv behöver och, mm. och att veta vad man själv behöver på något sätt. Mm. Jag tänker, men jag tänker att i grunden är det väl så att söker man sig till folkhögskola då kanske man har lite koll på det där och då kanske man tycker också om just det, den där friheten som finns, ofta i alla fall. Men du, eh, jag tänkte, vi, vi, var ju, vi har eh, tangerat det lite grann, men, men det här med att du jobbar på Distans är ju också väldigt intressant. Du är inte bara ny, du jobbar också framförallt ifrån Stockholm fast, eh, och du har dina deltagare lite överallt. Nu, nu är du i vinden och har varit det några dagar, men kan du berätta lite grann hur det där fungerar med upplägget eh, att jobba med distansutbildning? Mm, jag tycker att det funkar hur bra som helst. Eh, att det var på distans, det var ju liksom en fördel för mig. Jag eh, gillade upplägget, jag fick ju möjlighet att testa på distans som så många andra lärare under eh, pandemin och kände att ja, men, det här gillar jag, det är spännande och eh, undervisa på distans. Eh, andra, andra möjligheter och andra utmaningar helt enkelt. Eh, jag tror att eh, det som gör att det funkar så himla bra, det är just att det är på distans tillsammans med att vi har våra närträffar. Så vi får liksom jobba med de här mjuka värdena och det sociala liksom på plats med varandra samtidigt som vi ses eh, ofta eh, online. Så jag, för mig har det här liksom upplägget där det finns båda, det har varit det som har, som gör att jag tycker att det funkar så himla bra. Ja just det, vad gör ni då när ni träffas? Vad, vad har ni gjort de här dagarna till exempel? Ja, de här dagarna så har vi liksom rundat av det vi har jobbat med från förra närträffen eh, som vi har jobbat med på distans och det har varit fokus på feedback. Vi har jobbat eh, med perspektivet mellan eh, makt, alltså makt mellan hjälpare och klient och det har vi liksom tränat rollspel på, vi har diskuterat mycket, vi har gett varandra feedback, vi har tränat på det här med att ge eh, och ta emot feedback, vi har pratat konfliktstilar, eh, och då vi har gjort olika övningar för att belysa det här med konfliktstilar i stridens hetta och eh, pratat om gruppprocesser Så det är som att vi har vävt samman det vi har gjort på distans och övat praktiskt väldigt mycket och sen också börjat nysta upp det som komma skall. Ja, vad spännande. Det är det liksom samma, jag funderar över, nu, nu är vi inne på hur det blir med utbildningen, men hur blir det för dig att jobba på distans? Du har ju, liksom, du börjar din resa i folkhögskolan med, med att vara någon annanstans. Hur har det varit i relation till andra medarbetare och det här med att vara en del av skolan så att säga? Hur, hur har det blivit för dig? Jag tycker att det har blivit väldigt bra. Jag tycker att eh, amen, eh, alla mina kollegor, det känns som att det finns en stor vana vid att jobba online och på distans. Eh, så det känns inte som en ny sak för övriga kollegor, utan det verkar ju finnas en jättefin struktur för det, tycker jag. Så det var, har varit väldigt lätt att bara glida in i det. Eh, så jag, jag har inte upplevt att, att jag har saknat kontakt med mina kollegor eller någonting sånt. Jag är ju uppkopplad varje dag. Så jag får ju det här liksom sociala eh, utbytet varje dag. Mm. Men det är klart, jag, jag tror också att det är viktigt att tänka på att det finns en utmaning i att vara på distans. Det blir ju inte det självklara att vi träffas vid kaffemaskinen varje dag eller småpratar varje dag. Eh, och där har jag försökt att tänka att men jag behöver ta ett större ansvar. Jag är på distans. Eh, är det någon fråga jag har, ja, men det är kanske är bättre att vi ses på Meet bara för att se varandra och, och få det där liksom, samspelet. Mm. Ja, men det, är lite, det är ju intressant utifrån eh, jag, hur, hur arbetsmarknaden förändras också. Det, jag, jag var i ett samtal bara häromdagen med en psykolog som menar på att vi går ifrån att arbeta i team till, ett, till att teama. Alltså att det, det, det blir på ett annat sätt och att det är, det är en ganska liksom stor förändring. Hur tänker du runt det? Ja, det är ju en intressant eh, tanke. Eh. Jag tänker att det påverkar ju också, du, sättet du jobbar på är ju som en del av det nya på något sätt, eh, mm. där det blir väldigt viktigt det där med förmågan att nätverka till exempel, att, att bygga relationer också digitalt. Mm. Och jag, jag tror fortfarande att den bästa, eh, bästa lösningen är att ha både det digitala och ha det fysiska, alltså ha de kombinationerna, för då får vi det som vi är vana vid utifrån att vi träffas och, och pratar och, och socialiserar och också då finns det en grund sen när vi träffas online. Så jag tror att det är viktigt med båda, absolut. Mm. Men jag ser, inga, jag ser inga svårigheter med att samarbeta även när det är på distans. Det, jag tycker att det har funkat hur fint som helst. Men jag tror också att det är kopplat till just den här vanan som jag upplever finns här. Ja, men om vi koncentrerar oss lite mer på det digitala då, på distansundervisningen. Finns, alltså, du har ju sökt dig eh, till att liksom undervisa på distans. Och om vi tänker undervisningsmetoderna där då. Eh, vad, vad är det som lockar med just distansundervisning eh, när det kommer till liksom hur du kan lägga upp dina lektioner och din undervisning? Mm, ja, men det är ju någonting annat. Alltså det, det är ju en, ett utvecklingsarbete man behöver göra. Och hur det liksom har lagts upp idag, men där handlar det ju om att det är de här bokseminarierna, vi träffas och reflekterar tillsammans och vi har mycket samtal digitalt och det är ju någonting som, som vi funderar mycket på, hur ska vi lägga upp det, hur gör vi det på allra bästa sätt? Vi kommer ju också testa inspelade föreläsningar till exempel, då kan man tänka att det blir ganska tråkigt att sitta och kolla på en skärm när någon pratar om någonting, men samtidigt tänker jag att det finns en vinst i det, för att det kan vara skönt att gå tillbaka, eh, lyssna igen, vad var det eh, de sa nu, nu hängde jag inte med eh, i att det, är att det sparas digitalt på ett annat sätt. Och, eh, men jag tycker att man kan vara oerhört kreativ digitalt, precis som man kan vara i klassrummet. Eh, så Det gäller bara att hitta rätt form som passar deltagarna och som funkar för utbildningen. Hur gör du, eller Hur gör ni för att skapa den här värmen i ett digitalt rum eh, där man får kontakt med varandra på riktigt och liksom bygger relationer? Ja, eh, vi, jag tycker att vi jobbar mycket med det. Till exempel eh, när våra deltagare precis startade upp, eh, vi hade haft upprop så hade jag individuella samtal med alla och det var ju liksom ett sätt att skapa den här tryggheten på något vis innan vi skulle träffas. Eh, för att kompensera upp det, precis som du är inne på, eh, som många kan uppleva med att vara digitalt, att det inte blir den här värmen. Så det var ju ett sätt att försöka jobba med det. Eh, sen så jobbar vi ju mycket med att, eh, det som vi kallar för basgruppssamtal. alltså de är i sina eh, basgrupper, eh, de har samtal i gruppvis, precis som vi träffas i helklass. Eh, vi jobbar med incheckning varje gång vi ses vi svarar på en gemensam fråga, vi går laget runt så att alla får säga någonting och alla blir sedda och hörda och avslutar också med en utcheckningsfråga för att sammanfatta dagen på något sätt och det är ju ett sånt där sätt för att skapa den här eh, miljön av att alla blir sedda, alla blir hörda och att försöka sprida den här värmen som eh, är så viktig för oss Tycker du, ser du någon skillnad från den ni började i, i gruppen? Så att säga? Eller vad ser du för skillnad? Jag antar att det blir skillnad. Jag tycker ju att de kommer eh, mer närmare varandra såklart när tiden går. Och jag skulle vilja säga att eh, det är en väldigt, eh, väldigt, det är en väldigt, väldigt fin grupp. Som nu när de har åkt hem så kommer det många meddelande till varandra. Tack för en jättefin träff och tack för de här fina dagarna. Och där tror jag att just det där med att vi träffades på plats så fort efter att vi startade tillsammans med att vi, vi håller liksom samma struktur digitalt. Det här som jag pratade om med och utcheckning och gruppsamtal. Det liksom, vi la basen på något vis när vi träffades första gången, för då fokuserade vi ju på att lära känna varann och eh, gjorde olika gruppövningar och sånt, just för att kanske lägga lite extra fokus vid den när vi inte ses varje dag. Och det är som att det har lagt sig som en jätte, jättefin bas eh, där vi är idag. Ja, men då undrar jag ju, vi, vi börjar närma oss slutet på den här intervjun. Och jag skulle ju vilja veta, vad skulle du säga till en lärare som idag jobbar exempelvis inom gymnasieskolan, men kanske funderar på att söka sig till folkhögskola? Vad skulle du säga till den personen? Kom, skulle jag säga. <laughs> Nej, jag tänker så här, om, eh, om man jobbar som gymnasielärare, är sjukt trött på det här med att hålla ordning, att eh, 80% av jobbet handlar om att skapa fokus i klassrummet, behålla fokus i klassrummet under en lektion om du som lärare längtar efter att få jobba mer med, med gruppen, med gruppdiskussioner, att förflytta liksom fokuset från dig själv som lärare till, till dina elever eller deltagares upplevelser och diskussioner, att det är där liksom kärnan är, då tycker jag verkligen man ska komma till folkhögskolan. Ja, det är jätteroligt att få prata med dig, Gabriella, och höra. Jag tänker att det också är viktigt för oss som har jobbat ett tag på, på folkhögskolan att, att få liksom... Att, ja, men att vi tittar på oss själva med lite nya ögon ibland. Så att det, det kommer ju också vara värdefullt framåt, det där eh, ja, men det perspektivet, tänker jag, som, som du bidrar med. Och det är väldigt roligt att, som jag uppfattar det, att, eh, att du, att du ser på det på ungefär samma sätt som, som vi tänker runt det här med relationer och jag menar, att ha möjligheten att se människor eh, kanske på ett lite annat sätt. Både det som är bra och det, det som är mindre bra får finnas. Liksom. Mm. Eh, eh, och för många av våra deltagare är det väl så att det funkar. Bra, den formen fungerar. Det är väl också i och för sig intressant, vad får ni för så här i början av läsåret, nu är det nya deltagare som har kommit in hos er utbildning Tycker de att det är annorlunda mot det de är vana vid sedan tidigare? Hur uppfattar du det? Ja, delvis. Det är ju många som har erfarenhet av att studera på folkhögskola och de vill ju tillbaka till den här formen. Så det är därför jag säger delvis och det upplever jag att de som har en, en erfarenhet av att studera på andra folkhögskolor vill tillbaka till folkhögskolan sen så har vi en klick som har studerat på universitet och känner att nej det där var inte för mig jag lär mig bättre på andra sätt eh, och sen så har vi några som kommer ja, men från, från jobb och det, liksom det sista utbildningserfarenheten eh, man har är gymnasieskolan det jag tycker jag mig hör det är ju just att de uppskattar eh, de här, det här grupparbetet eller man ska säga. så att fokus är på gruppen att de upplever en annan typ av värme då jag tänker på de som kommer främst från gymnasieskolan har kanske inte haft helt positiva erfarenheter av den skolgången och här tycker man att det är på ett annat sätt som passar bättre just utifrån att det är mycket diskussioner det är inte bara en lärare som står och mässar det fram och håller låda i flera timmar Ja, men då vill jag önska dig all lycka till framåt, Gabriella, med ditt nya jobb. Och, eh, vi kanske får anledning att prata med varandra igen eh, vid tillfälle i podden. Men, eh, och så vill jag, tacka, jag vill tacka för att du tog dig tid att dela din berättelse. Tack snälla. Det är jättefint att få höra om din resa. Och eh, så vill jag tacka våra lyssnare idag. Ha en fortsatt fin dag. Ha det gott. Hej då.